Prognosis är ett ganska speciellt företag. Vi är specialister på det vi gör. Vi är väldigt, väldigt erfarna på vårt jobb. Och vi har jobbat över hela världen. Det vi ger, vare sig det handlar om förhandlingsteknik, retorik, presentationsteknik, affärsmannaskap eller ledarskap, som alla i våra områden. Det vi ger, det är en verktygslåda, det är våra bästa råd och vår erfarenhet. Och vi förstår och kan anpassa det efter ditt jobb, din bransch och din roll. Varmt välkommen.